The grey seal is the largest aquatic mammal in the Baltic, yet we know remarkably little about it. It's a perfectly adapted marine predator, capable of hunting over vast areas and diving to extreme depths. It even has a superpower, long sensitive whiskers on its nose that can detect prey hundreds of meters away. But for its first few weeks of life, it is totally helpless. For 11 months of the year, these remote, rocky islands on the outskirts of the Stockholm archipelago are deserted. But for 4 intense weeks at the end of winter, hundreds of grey seal females gather to deliver their young. Ja, februari, mars föds oftast en kut. Kan vara två, men väldigt, väldigt sällan. Och så dias de i 2 veckor ungefär, 2-3 veckor. Och sen efter den perioden så parar de sig nästan på en gång. At birth, a seal pup appears to be almost helpless. But it will soon be forced to fend for itself. Mothers leave their pups after less than 3 weeks. By then, they will have tripled their birth weight. A tough start in life for these charming, fluffy creatures. A few meters offshore, male seals patrol, waiting to see if females who have finished nursing will be receptive to their masculine charm. Shocked at being abandoned by their mothers, the pups remain on the rocky shores. They will stay here for up to a month after the mothers have swum away. But these islands are not an optimal environment for the seals. In the best of worlds, the grey seal gives birth on sea ice, an environment that is steadily diminishing in area. Females have been forced to seek out alternative places to deliver their young, a phenomenon that is being investigated by researchers from the Swedish Museum of Natural History. The last investigation conducted was done 25 years ago on the sea ice in the Gulf of Bothnia. But now they observe increasing numbers of seals breeding on small rocky islands far from the ice, a phenomenon that is likely to become more common in the future. Vi har inte vetat vart de kutar på land, för att gråsälar kan också kuta på is. Och nu när isen börjar bli sämre så kommer de troligen kuta mer och mer på land, och då är det viktigt att vi skyddar de områdena för om vi vill ha en sälpopulation i Sverige. It is not just important to protect new seal breeding areas, but also to understand how these changing environments influence the survival of seal pups in the long term. Is är, ja, men det är kallare och dödar bakterierna bättre. Men ligger de så här så ligger de ju i sitt egna bajs och mammans bajs, och det blir som en större grogrund för bakterier. Studies have shown that mortality rates are much higher for seals born off the ice. På isen så var låg dödligheten på kuta runt 1%, men på öarna så låg den runt 20%, så det var mycket högre dödlighet. Också mycket, mycket högre densitet, så att det är mycket fler kutar på mindre område. Och det kan ju medföra massa problem med smittsamhet och sjukdomar, och att de kryper över varandra med de vuxna, att de blir skadade och sådär. Det går liksom en djup skåra. Man ser det när den sträcker upp huvudet nu, så ser man att det går en djupare skåra så här ner i späcket på sidan där, som inte ser något vidare ut alltså. Men ser det ut som att det skulle vara kanske huggmärken, eller kan ni säga sånt från så? Nej, då skulle man vilja titta riktigt nära och känna på det för att kunna,
Oj. Skulle det kunna vara någon gråsälshanne som har bitit. Och sen är det svårt att säga om det kommer att överleva och det kommer att läka. We see many dead seal pups, often emaciated and undernourished, and many of these are wounded by white-tailed eagles. Sten Söderlund, who has been counting seals in this area since 1974, sees a clear increase in numbers. But this increased population density also means that many don't survive these first few challenging weeks. Den här är ju björnarna som har varit på den här. Den är attackerad framifrån med klor här. Och sen har de plockat ut ögat. Det är björnarna absolut. Det såg vi när vi kom här. Det är nästan 40 år. Det är naturens gång. Men fisk. Har du ramlat ner? Hur fan ska det gå då? Ja! Ja! Ja. Ta det lugnt. Kom igen. Så ja. Bra. Den där har lite hull på sig också. Men den ska dia ett tag till innan den är sjösättningsklar. The first few weeks in a seal's life are unforgiving, but crucial to its long-term survival. We're still uncertain as to the primary cause of death, so the researchers collect cadavers for further investigation. Och det här är ju jätteviktigt att veta, för att veta vad som händer med sälpopulationen. Vi vet ju att många kutar inte klarar sig, att de svälter ihjäl och så, men varför? Even underwater, we see a large number of dead pups. Pups that have finished nursing, that haven't built that all-important layer of fat. These appear to be pups that have fallen into the water and drowned. They don't swim well before they shed their white puppy coat, which gets wet and heavy. And if they don't get themselves back to land quickly, then they don't have much time before drowning in the ice-cold water. But why are seal pups white at birth? Det hänger väl ihop med evolutionen och vart de kommer ifrån och att de började som en art som bara kutade på isen. Och då är ju vit färg väldigt bra för att skydda mot rovdjur och så. Som isbjörnar och örnar och sånt. Och då är ju vit färg bra och sen har väl det hängt med när de har börjat kuta på land. The recovery of the Baltic seal population can be credited to the reduction in chemical pollution and the remarkable adaptability of the seal itself. But their struggle for survival is far from over. De är ju en bra indikator som äter mycket fisk. Så de är en bra indikator för miljögifter i Östersjön att titta på. Och de är väldigt ansatta av en typ av parasit som heter hakmask och som finns i tarmen. Och sen så har sälen av någon anledning problem med att avläka de här såren. Och det skulle kunna bero på något sorts miljögift. The research conducted by Britt-Marie and her fellow scientists is key to managing an environment that is irreversibly influenced by man. We ask her what trends she is seeing. De som har tarmsår mår ju inte något vidare bra. Vissa förändringar ändå har ökat i ålder. Man säger att de får de här förändringarna men de kommer senare. Det måste ackumuleras miljögifter under en längre tid innan vi kan se det som utslag på i hälsan. But it is not only toxins that threaten the seals and their little ones. Access to their mother's nourishing milk is key to the survival of the pups. Jo, att det här är en kut som har dött utav svält.
Och den har liksom inget späcklager alls. Jag kan säga att den max 2 mm skulle jag tro om jag skar i den. Men varför blir den så här svältdöd då? Alltså... Den här har nog inte fått någon mjölk. Så mamman har försvunnit? Eller ja, precis. Och jag tänker också på alla de här döda kutarna som vi har sett som har legat här. Och att väldigt många av dem var ganska små och oerhört magra. Så man tänker ju på att de kanske i första hand är övergivna kutar. Eller att de inte, mamman har inte orkat dia upp dem så mycket som skulle behövts för att de skulle ha överlevt så här länge. Men annars så tycker jag att jag har sett också väldigt många feta, välmående kutar här. Det har varit väldigt kul att se. Here's the irony. Smart environmental intervention has helped seals to come back from the brink of extinction. But they have come back into a sea that is being emptied of their prime food source, herring and cod. Industrial trawlers are now catching more fish in a day than seals and traditional coastal fishermen catch in decades. Has man helped to save the seal, only to empty the sea of fish and condemn it to extinction through starvation? Or do we have the foresight to share marine resources in the best interests of all who depend on them?